Som uppväxt i Somalia fanns det bara en bok som var vägledande och det var Koranen. Men när de flyttade till Sverige var valet inte lika självklart och 2006 konverterade hon till kristendom. Reaktionerna från andra muslimer har dock varit mycket starkare än Mona Walter hade trott. Jag vet var du bor. Jag dödar dig. Folk spottar till exempel. Väntar vissa vid busshållplatsen ibland. Kastar kaffe på mig. Det är precis allt de kan göra. Det enda som är kvar är liksom att de har inte dödat mig. Jag lever ju, men jag vet inte. Jag vet inte vad de kan göra. Det finns väldigt lite forskning på området, men nu ska Göran Larsson, som är professor i religionshistoria på Göteborgs universitet, i ett nytt projekt intervjua muslimer som lämnat islam och se vilka motsättningar som finns i ett mångreligiöst Sverige. Själva korantexten, hur man ska förhålla sig till de här frågorna, är väldigt omdiskuterat då. Men det är uppenbart att i stora delar av världen så är det kontroversiellt eller till och med förbjudet att byta religion då. Men i ett europeiskt och i ett svenskt sammanhang så är ju religionsfriheten någonting som individen själv får bestämma över, hur han eller hon. Det är också viktigt att betona att det finns imamer i Sverige som också har betonat detta, men de här rösterna lyfts inte alltid heller fram i diskussionen. Jag vill höra mer om det, jag vill veta exakt och vi kan hjälpa till. Vi kan, om det finns missuppfattningar, misstolkningar av texterna, det är vår roll att rätta till, att tydliggöra med allt detta. Vi är emot detta och vi hjälper till. Alla är välkomna. Mona Walter vill inte smutskasta andra muslimer men anser att det finns stöd för deras agerande i Koranen och det var en anledning till att hon lämnade islam. Idag lever hon med ett överfallslarm och hon är inte ensam om att vara utsatt som konvertit. De flesta lever ju hemligt. Jag lever ju normalt i mitt liv trots allt hot och trakassering och sånt där, men jag lever i mitt liv som jag vill. Och öppet kristen. Men det är inte alla som vågar göra det? Nej. Idag skulle jag haft 2 till som skulle vara med här i intervju och berätta sina upplevelser. Men de vågade inte.